beinleiðis vil stola og trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi følger ungdomsra og fråskaparseter Førja. God dag og velkommen til ungdomssendingene og beinleiðis. Sendingen som vittjer hva ung og lesende tages vi. Bei seriøs og oseriøs. Vi pratar kvarja viko vi lesande som har akkurat hatt skilja seg fra fjöltene. Ungmannafellene tjekast og kommande vikskifte blir omrødt. Velkommen! Vi der for vi atret fyllt jo opp på det som vi talte om senaste vika, nemlig ungt virke, her vinnerne kommer inn og prata. Vi får reisne av vidjan av domaren, en domare som er vidkappingene. Ungmannafellene for atret tjekast, og hesfyr det om lesrasord. Vi får att ha tatt inn vid livet og lese i førjon, her vi får en lesande inn i rasarummet, og at vi får et eisne ta som olje. Vi får eisne ha en klomme, og vi får prata syndrom hva for å hente kommande vikskifte. Men åren vi får i gang, så vil jeg minne at det kan også, at det er mulig å sende dere sms av telefonnummer 503-095-095, og spørningen ut det skulle utbygginger være åkjøpes, eller det ok vi låne? Det beste vimerskingene er endegivner i sendingene, og så finner vi 2 vinnere i enden av sendingene. Men åren vi börjar så får vi til et lær, der vi Panama vid DJ Blues.
Yes, det var Panama vid DJ Blues. Nu är vi kommit till tantotten som heter Profilaner. Och där kommer det snicka sig om vinnarna från Ungdom Virke. Boje, ja. Vi tar här finns ju vinnarna från Ungdom Virke att komma här i rasarummet. Och till bara börjar vi att introducera dig kring själva. Ja, Virke och heter Atlantic Sea Salt. Jag heter Torror, är story Vision. Och jag heter Ranne Kuster och är framläggsledare. Och jag är Herman och är sölvledare. Ja, välkommen till Tikon. Ja, nu spelar jag Torror 2 story. Kan du lägga grejer stort för att Vision inte Tikon? Ja, planen vid Atlantic Sea Salt är att vi skulle framlägga först havsalt och en gröna i orska. Så framläggs inte dolka näka. Och det är något helt nytt i färgen. Vi har inte prövat att framlägga salt till vinnliga ändamål för. Så det är öliga spännande. Och som något helt särskilt så får vi läsa några olika smaker i saltet. Ja, Ranne, som framläggsstörre så kan du säga mig, alltså hur framlägger det dig? Hur framlägger man salt? Ja, alltså ta så vidare gjort. Vi får ju bänt ut om kyrkjubbe efter checkve. Så kortade vi det en gryta och här har vi så bara dampat alla checken väck och ett sid saltet. Och nu nämnde du att det var smaker i hur kan du få det? Vi har svalter brukte ära friska raver. Till döme så har vi ett vanligt havsalt, citronpersille, apelsin och rosmarinsalt. Så har vi nästan 2 slö salter som är väsentligt kraftigare i krydderion. Och det är vi kanel och rökt salt. Det har vi så rökt vid grantron. Alltså det något som vi rätt bort till förrän? Ja, så nu tar vi till att ha lagt fram ny sms så är det nog så väl mottaget och då vet du väl så att det är faktiskt en stor rättspårning ettvisning. Ja, och nu tar det här så faktiskt har vunnit sig kappingarna. Har det några plan om att framlägga sig, alltså att föra det ut livet och kanske sälja då i handeln? Jo, alltså det är ju också något spännande som helst säkert tecknar virka. Men nu får vi sjön det först att huxa om kappingarna i Danmark. Är för vad gör? Är för också något annat. Ja, alltså ja, nu nämnde Danmark. Kvar och när blir hända kappingen? Kappingen blir 23 och 24 april och hon blir i Crown Plaza i København. Vad var det som vad med det tid vad det som gör det tid vunnet och inte negva hinner vision som var det som faktiskt är snöt ser av och gå hos gott. Ja, så vi har haft så vi det också alltid var nog så efter det som domaren så det var att också nog så jötten först att du spelar hooks som hosgott och så och det var det. Vi dödde hooks om kan man säga karmarschen la och hur hade vi lagt 6 lön det tror jag att det passar väl att lamentarna hem någon. Och så har det slånga haft några samlingar vi är ett cheter utanlanda som är öliga AHR i och salte. Så allt det av sån här ting som gör det och det är sånt där snett att det grönorska framlässan jakon och sånt OJBs raver. Ja, alltså Ranne Kuster, du varst ju här systvike och hej du vanta att du får komma in alltså här som vinnare. Nej, det vill jag inte säga. Alltså vi visste att kappen var här. Men vi valde att göra det bästa och jag hoppas att det är på. Vad väntar din kappen i Danmark? Ja, hon var så mer här. Men vi hoppas att det är samma. Känner du till några kappingar där nere? Nej, faktiskt inte, nej. Det är ju kört nära om det. Nej, men alltså nu vad var det som gör det akkurat alltså nu hade du varit tillsammans med domarna och där har nog kommit vi också input. Alltså vad var det som gör det att tid vunnit fram om hinne? Alltså det är som att åkara hosgott var nog det som var tattas vi har kunnat bli realisera. Alltså det var ett öliga realistiskt hosgott. Vi har lagt alla planer, vi har gjort flera avtaler som gör det vi faktiskt kunde färre igång till vi framläsle när det ska vara. Ja, och det gick väl jag tyckte sms så vi var en tur upp ihop det och tittade en öliga fastan på oss. Vad var det tid att jag behöver här? Jo, vi tar imslö av pinnamöte som man kunde dippa i forskjellige slö salte och här har vi så lax och torsk och så har vi det lammskött och kronjörskött. Och det var så meningen att du kan dippa alltså till döms laxen han dricker öliga väl citron och persillesalt så kunde du pröva det vi tog i ett la. Pröva kvar en slä salt du vill ja. Och så kunde du få följning av hur det smakar i forskjellige slö mat. Var du folk av att pröva det?
Ja, öliga vi brukte nekva backar av pinnamöte och flera spurte om de kunde köpa saltet. Men det har vi så lov till att sälja en. Alltså med att det är den kappen någon är hon är go för i värsta där som eller för ung som har en lutlan i värsta där och sig. Ja, så jag tycker att folk vill ganska mer och efter en sån kapping. Alltså det visar sig att det är mer och mer som är via kappingarna för kvart år. Och kappingar vi ska bli härare och härare. Så på tammaden tycker vi att folk vill mer att vi är via inne. Kunde vi så vanta att finna ett saltet och i handlom kött? Ja. Ja? Det vantar vi i alla fall. Så vi som tar sig så fokuserar vi nu på Danmark, kappingarna. Och det tar inte sånt tog att få alltså marknaden för detta produkter och men alltså Atlant är sånt att är man för att kunna köpa till handel. Så har sitt inte vinna i Danmark eller ända i London så färdigt att produceras allt i förra. Ja, det är Atlant. Ja. Nu tar det Jack så väl så tycker hon har det så vanligt om att det faktiskt för att vara en succé att ända vara när Ja, alltså vi tar vidare så kör den. Men vi tar då så vi flera nya SMS med var skyld på att alltså salt och på mat och sånt och det tar alltid att det för ordet gott. Hur så var vi kappingarna alltså var nu huxar om kappingarna den som det hade till kappingarna om tvärste. Alltså var det evigt om att det alltså tror du shower party för att vinna eller hade det ganska vant att några andra för att stäva sig någon. Alltså nu har vi gjort vårt bästa och vi till själva att vi tar klarat den också väl. Men här var öljande gå hos gott och flera goda uppgifter. Så alltså vi var inte säkra på att vinna nej. Här var öljehör kapping det var det. Och hur så reagerade det att så finka vid att det faktiskt hade vunnit? Det var öliga gott att få veta. Alltså är det några vinningar ut till man släpper ner att lägga fram? Ja, alltså vi fick 20 kronor för Ike i stolen. Nej, men det är ju en undankapping. Så det är särskilt att vi kommer att göra och kappas Danmark. Ja, det var en fight upplägg till tyckon, men det är inte känt hur du betalar för själv, eller? Nej, skolan betalar det. Ja, det skulle nog för hugga till mig. Ja, vi vill jag för tacka för det. Det är hon hade bra det. Tack för det. Nu tar vi ta så om du nämnde kappingarna jocken Janne Mären. SMS kappingarna, vad är det hon är om? Ja, spurningen skulle utbyggingar vara åköpes eller är det okej vi låna? Och telefonnummer 50995 så det är bara att smsa in. Och det bästa vimerkingarna är att endurgivna sendingarna. Och har lejardex i nästa vecka. Bäg höstkvöld och lejarkvöld. Så vi borslåta vinningar till bägkvöldene till 2 följt. Ja. Så kører vi bare en sang fra, og at det har vært Tjatje og Skråne. Sanger vi Coldplay vi Major Minus. Watching you, wanna what you do, so be careful.
Veist du at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til din og dine vinner? For ikke alt av fotlandprøys at du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til frema for leseromkurve i førgen. beinleiðis vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve vi følger ungdomsra og fråskaparseder førja. Psst! Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. Aren't you something to admire? 'Cause you shine at something like a mirror, and I can't help but notice you reflect in this heart of mine. If you ever feel alone and the glare makes me hard to find, just know that I'm always very loud on the other side. 'Cause with your hand in my hand and a pocket full of soap, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your hand on the past, I'll be trying to pull you through. You just gotta be strong. I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. The biggest thing that's set in my heart is the space, and now you're home. Show me how to fight for now, and I'll tell you, baby, it was easy coming back into you once I figured it out. You were right here all alone. It's like you're my mirror, oh, my mirror staring back at me. Oh, I couldn't get any bigger, oh, with anyone else beside of me. Oh, and now it's clear as this promise that we're making two reflections into one. 'Cause it's like you're my mirror, oh, my mirror staring back at me, staring back at me. Aren't you something and original? 'Cause it doesn't seem really as simple, and I can't help but stare, 'cause I see true summer in your eyes. Ooh, I can't ever change without you. You reflect me, I love that about you. And if I could, I would look at us all the time. 'Cause with your hand in my hand and a pocket full of soap, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your head on the past, I'll be trying to pull you through. You just gotta be strong. I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. The biggest thing that's set in my heart is a space, and now you're home. Show me how to fight for now, and I'll tell you, baby, it was easy coming back into you once I figured it out. You were right here all along. Oh, it's like you're my mirror, oh, my mirror staring back at me. Oh, I couldn't get any bigger, oh, with anyone else beside of me. Oh, and now it's clear as this promise that we're making two reflections into one. 'Cause it's like you're my mirror, oh, my mirror staring back at me, staring back at me. Yesterday's history, oh, tomorrow's a mystery, oh. I can see you looking back at me. Keep your eyes on me, baby, keep your eyes on me. 'Cause I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. The biggest see that's set in my heart is the space, and now you're home. Show me how to fight for now. You show me, baby. I tell you, baby, and it was easy coming back into you once I figured it out. You were right here all along. It's like you're my mirror, oh, my mirror staring back at me. Oh, I couldn't get any bigger. Yes, det var Justin Timberlake vi Mirrors. Nu får vi bare til Tjetje som kommer å snikva seg om Lesterstolen. Årstyrer er veldig Bjerste alle. Gjør så vel, Bjerste. Takk for Maren.
God dagen og velkommen til Tjætjen og ungdomssendingen i Røst 2. Her er Atlan at ung som har en liten politiker i budgeten, eller bare har av for samfunnsvirskiften, og vi kommende i togene, for mulighet å lære seg kjærkast i allmänna rum. Jeg er Bjørstjelle, og vi er årstøyere sendingen. Tjætjen i dag kommer snakket som Uson. Landstyrsmæren ved Mentamalum, Bjørn Karlsson her boglinjen, av Rattar Kås, malt til å gjøre Uson til land. Uson er en stolskipan til lesande i velja for under hakkere lesna utanfor Norrland, her brukar gjald ubyggvinst. Mest er utgjald i 4.000 kroner, og i brukar gjald i hakkeren til, så er mulig for å ta lesarland opp til 4.000 kroner om året fra stottene. Det merker vi i øren åren at den førerske lesande hever mulig for under utbyggving i kassa 130.000 kroner om året, vi fortring fra Uson og stottene, partvist som beinleiðis stottning og resten som land. Fram til 2020 var Uson-stottningen 120.000 kroner, men så igjen lakka i ABC-samgången opphattene ur 120.000 nyer i 100.000 kroner. Og i 2011 ble opphatten enda enn for lakka, hesa for 100.000 kroner nyer i 40.000 kroner, som eisen er opphatten i det. Men nå legger Mentamallaraharen og ABDH-samgången opp til at stottningen skal legges til land, om den lesende ikke bosett seg atter i føren innan et avvist åramal. I boglinjen av Rattar Kås, den såleis å lese, og jeg siterer, Atlan er det omledja Uson-skibanene såleis at en parst av stottningen vil lagt til land. Landet skal rindast atter, så at det lesende etter et åramal ikke kommer heimat. Her er det vi stols tøyarskaje stitt til å fønne om avsett av lestrartøy, sitat enda. Endamal vi oppskåden og jeg siterer en affær, at tolma veksande utrasjonar tog så at hesar som minst draga til lesand, sitat enda. Hver er avlengarna kommer brøydingarna hava lesand, for folk hadde atra seg via færre ut Norrland, enda öll i Danmark. Avlengarna er sambars boglinjen av Rattar Kås, og jeg siterer en affær, at lesande, vi leser utanfor fyrjar av utbyggingarstånden, her talan om størst skolagjalt, vera etja a flytta heimat. Æra atleia brøydingar, skjerpa krøvene til utbyggvande minomskolanemmingar, og etja lesande til at gjøre lesren littnan til avsettetøy. Sitat enda. Vi vi sagt at området spæringar får virkna fra augustmåned 2013. Brøydingarna kommer ikke frem om teg langt i erestøtt utanlands og i holdt vi lesna inn, men einast teg i framme i atlaser i lesrer rundt i utanland. Vi med til Tjætji det har vi ombå fra 4 politiske ungmannafellen. Velkommen ur Hugsa, Johan Beck-Huskar. Takk for det. Ur Unga Kjåldnån, Rein Winter Poulsen. Takk for det. Og ur Framsøkjen Ungdommer, Olar Burstove. Takk for det. Og sist, men ikke minst, velkommen ur Sosialistisk Ung, Hanna Olsen. Takk for det. Ja. Først og fremst vil jeg helst stå til å vite fra tikk om hva tikkere støva er som alle vi og igjen vil jeg gjøre ut her, Johan? Ja, dette her er et mål som vi er glad for, at man nå får iver til at eller man arbeider vid att omlägga Uson till ett läsarlån. Detta snurrar sig helt einfalt om att vi missar första åren när rikviga samfällags och någon vi att vi har en stor fraflytning till oilöver som vi ger i ungkon falske som vi har brukt en rikviga pengar på som så gärna för domland och den är lema så hackre läsna som vi där äsne betala för det men som tyvärr inte kommer hem och gagknuta sin utbyggning. Ja, tack. Och Rein? Ja, vid unga kjål någon är det så det einfalt. Det är en grundarstein under välfärdssamfunnet som vi har och så vi inte att alla kunna få en uppbygging. Vi såg det som en oilöve i att folk skulle för att de Norrland att läsa ästna. Vi skulle ha fjällbrott in i detta samfunnet. Annars för att läsa på portalen om morgon att det är Uson-landet køyrer land i heisen. Dette var et leserbrød til Hugsa. Det snur seg som 12 miljoner, så nå halde ikke vi skulle. Ja, da kommer nær inn og sier. Skulle det hakke enn det. Oliver? Ja, vid det framsøkende ungdom vi halte det var øyelig gagnligt at landstyrsmæren i Mentamalum teker og legger opp til at 12 utrøstlene til Mentamalum. Det er veksande i nekvar, men det var senast 3-4 år var rettelig vel tommar. Jeg vil også vite at til skreift at se til det som incitament for å komme hjem etter at man omlegger leserland. Da er alltid helt man skal hitje etter samfunnsstrukturen som helt, men det er så et annet kjekk som vi nok ikke skulle komme inn i det. Så det er bare 4 og imot det som ja. Og Hanna? Ja, vi er sosialistisk ung, vi er greit imot det at det skal legges om til land. Att vi mäter att det skrifta sig att det läsande är en uträrsla att det är för om Norrland och det är nejo vi är nöjt att satsa på det. Självt det kanske inte visst att det kommer hem åter. Men de som så kommer hem här får vi ett helt visst teater flerfalda som vi tar sett i de som är för något om Norrland att läsa. Ja.
Ja, nu har jag vet att Rein han är härlig emot sin uppskott någon och Olav han är bäj 4 emot och Hanna hon reisar emot det. Och kast du grejer när från kvitt vars 4 uppskott någon. Ja, och lukka til vi mersing fyrst at vi blev og lukka som sett under til vi da sagt at lesand kvarland jeg heisen. Sjolver jeg lesand i oppfætt ikke da så er at kvarland jeg heisen. Det som vi sett jo i lesere braun tjåkon til at okkar utbygging av skipaner og stolskipaner vi verande lærste vi til at bare gosser kvar førja vi og det av etsjene. Og til sier vi helt einfalt at det som vi tås om jeg ser rikve uiløvene som vi gjerra og til en rikve fraflytaren som færre av landen. Først år det om det 100 fraflytare. Och det kostar hvis vi tar alltså från folkskolan till minnam så kostar en nämligen 500 000 kronor. Det svarar till om det 2 miljoner kronor som vi missar första år. Och så är det som det är nu ser man sjön till att nu skuldar bindu först. Det gör vi framvis. Vi tar framvis ett halt som vi tar nu. Vi skuldar bindu och bära sammansfast. Och det håller vi också väckne bättre. Men det som är det här snus ju om till att du kommer ikke teka möjligheter fra folk. Du kommer framvis å gjøre folk möjligheter. Det som heter snurrsjum til det hvis folk ikke kommer hjem etter, så halder vi til at det skulle utgjelda henta stolen natt som lan. Og hvis det kommer hjem, så skal man ha möjligheter for at avskrive etter lan i kjødder. Ja. Rein, hva sier du til dette her? Det som er målet helt einfalt snurrsjum til det at man hever i underføringssamgang i ABC og man hever i ABHD samgangene ikke mekkene at lokka folk kan det, altså nå at man tvinga det at verleikjen tann at hette oppskott for seg av nekene visser enn at folk velger Norrland fra, folk velger Norrland til og velger heimen fra. Vi får ha folk som får til Danmarkar, primært kanskje, og hva skulle så gjøre at jeg kanskje ikke får arbeid at den oppbyggingen og enda A-kassa og det här man har salt inte utanför Norrland så. Ja, han har lugga hotla vända till den. Rein säger till att heter att trälbinda folk att kvar det en krog. Vad helt dumt det? Kan nu så är för läsa åt landa i får man en uppbygging som möjligen nej till viljan inte kan nöjas för samhällen. Vad ska man så göra? Nej, men det som är det här uppskottet lägger upp till det att du vet att göra det ont till land. Till det att folk först och främst alltså vi såg att det man har det som man innan för läsande kallar för fjumsjör. Det vill säga att du har en rikve som söker innan och utbyggning och säger att det kanske är kanske det inte. Det såg vi gott nog inte ta det för och dom ta det göra så allt det ut som skipan och så vidare. Men det här är en verklighet som vi mot då så ge egen det är en trubbel. Det såg vi med landa. Charge rest till shop i Danmark nu. Ska man omlägga SO till ett land så vi såg att det är en rikve av utbyggingen som vi har som inte klarar startmöjligheter och det som är trubbel eller det som man kan göra här när vi lägger dem till land till det att är du för så väl det en utbyggning så sätter du ordentligt i är den utbyggning inte här ja. Och är det en något som är startmöjlighet jag hade vi stega här Olar ja först och främst alltid till rally att man för vi håller vi usundskiparna först och främst till att ändå mal vi att vi brukar snäga pengar på att utbygga och ungdom och chebis till lite akademiker för att differentiera arbetsfälten så att de kan gagna det för samhället att det kommer hemåt. Det som man så för ändå ger är att ta läsande utanför Norrland och lägga bant ett timon. Som så är beinleiðis motsatt till ändamålen som skipan ju har som så är att differentiera och arbetsfält om det klar. Skipan som är att man ska förhållt vid SOS det kan så vara en annan diskussion. Men först och främst att man lägger ett uson är öliga löje i munnen. Ja. Hanna, hej då när vi märsing gasne? Bara när vi märsing till som Johan säger Johan att runt visste att så blev landet betalt showta in att det. Men sen så runt när Bretland det visar att det är månande färre ung som finns här en utbyggning att det lagt om till land. Och här fram till det också att huxa syra landet ger att folk vill showta liv i utbyggningarna. Till att bretts milar och ser för engagera. Först och främst är man väl nöjd till att arbeta mer och för att betala lån i natter och tusch och bruka det långt tog. Ja. Rein och han har en spårning till dig. Är det inte läge skatteborgaren kan känna sig tryckan och i att utlövan så vi gör till samhället till gåvar att sätt ne? Ja, först ja. Jo det har alltid sjålande äsne men det som är alltid av skuld är att Jerusalem samfläger så det är kappingar först vi till London som vi sända och ungdom ut att läsa mittel annan så det kan gå för en allmänna
avheten til Bjørn Kalsi självan, I hoppas han lustar. Så alltid att hvis jag han attlar att göra det. Hvis nu säger att det var omskipat, att stolen var omskipat till Lesterland, så hade jag pengarna skulle öra mig så att det var flottar direkta i Visetra. Ja. Vi var nödt till att prioritera uppbyggningen nekv hackre än samgången gör det. Tog att självant kommer pengarna att samfläta I fält som arbetar här. Vi skulle bjöda dem än stället för att tvinga dem. Tvinga det in. Och han har kanske inte landa spåringen. Är pura samvirre och att vi det vill möta göra att det är mer lockande att flytta till för istället för att nöja folk hemma till vet. Ja, för det är allt lån. Ja, han tror vi mäsching. Ja, nu säger Hanna till att rönte visa ärastand för att du lägger läsrar stol till lån så var det färre läsande. Det heter passar inte. Tog att I norra här tog man 2003 är sin futja skruva I ekonomisk skruva. Stramma ju du ekonomisk skruva att det kom till läsande. Och ta vårda 90,000 som klarar att fullföra en utbyggning av hackrestöje och det är ett tal upp I 18,000 så det är beinleiðis skaft här man säger till att det ska vara vid till att färre söker in och färre gör utbyggningen lite. Ja, och Hanna? Det är att för den här räntan så vidare högt efter Bretland det här som har vurst att det klart är månad färre ung och jag har atlat för att få sån utbyggning. Ja, han har en spurning till din. Ochips utbygging är en grundstein till välfärdssamfunnet som vi tar. Jo, det är att du har en Ochips utbyggning, men det som är här på den här heter uppskottsnursion. Det är att du betalar det som stål att börja vid. Du börjar inte att betala lån från det ett. Det vill ske till att du ska betala 500 kronor av du SO tog först till att gälda ett lån. Det snursion till att hvis du inte kommer hem till förra och betalar åter för det här tjänast när du görs det gåare, så vill du äsa nödigt till att betala. Och löt ni äta så är snär att vi missar 2 miljoner om året vi tar folkfärd av landet som vi inte får att. Det är mest till för kvar för en för landet så det är en som inte släpper oss det. Så hvis vi inte framvisa varvida till att det ska vara Ochips utbyggning som en grundarstein I vårt samhälle så vi är nödt till att söka till att det här är vi tar att han tropläggan att det är en pengar som för utgöra samhälle. Ja. Eller jag har aldrig nog stått till att man lägger akkurat efter tog att man ska tvinga folk att eller ser som så att man helst vill ha det att och betala det halvt sånt det är gott eller positivt att ta det upp men hiven alltid till vänta chatchen om till att läsa inte kommer att fullständigt ska vara orsaken till att folk inte kommer att är utgränar kan man säga vi har det för att ta så seriöst ut någon men vi har flera boklingar och böcker som skriver om till orsaken till att folk för av landet och inte kommer att jag hade helt man skulle få hooked efter time trouble like någon först och främst istället för att lägga efter time som färre ut om Norrland att läsa. Jag har att lägga till att det står att läsarbransch och huxa att läsa det täcker som ofta sett är det här som det är Charlie vet att det skulle läsa och täcka ett landa för få stol och så färdigt vi är. Ja. Lägga sånt att folk för att Bretlands Australien USA är Europa läsa så färdigt inte förstått längre. Ja. Det kostar en associering av pengar för folk som du lägger ut personligen. Och tar färdig för att läsa en ekonomisk och du räknar det en för rättlighetsskrift. Ja, jag har en spurning till Rein och Hanne. Vi läser brevet jag skriver Johanna Våpsalen. Vi borgerliga halda det vara rätt och rimligt att vi väljer att göra uson och där stolskipaner till läsarland. Vad halda det om det? Ska ta spurningen nummer 3? Kan få spurningen för rätt. Ja, han skriver att och jag citerar. Vi borgerliga halda det vara rätt och rimligt att vi väljer att göra uson och där stolskipaner till läsarland. Det är något som tillmäter för att öka månen mellan borgare I samhället som kanske inte kommer att ligga gång kåren skulle till att jalta för uppbyggningen. Alltså, det kan inte komma mest, ja, men det som är så som det står I vantan malen, det är att folk väljer bara utanför Norrland från att du särskilt att folk färger till Danmark, Norra och Sveriges Skottland så här som det är Ochips att läsa. Men alla visste nog till några kanningar som har gjort där. Alla kanningar talar för att ju längre folk är I färgen så där kommer det att det. Tog halt är att vi skulle man kan säga att vi skulle snacka om folkfraflyttning helt snacka om att köra mer pengar etc. Tog att folk kan ska ta en bachelor och en master utan att göra det hackre som skulle komma att det är något som alla politiker snackar om men
Lunches inte politiker är sen räffastat. Ja. Kan se till utlandet spåringen. Alltså vi mäter att det är orättvist att tvinga en minlåt att de läsande till att skulder binda sig. Vi har ett ens tillbud till öll och vi har inte rea folk för att läsa. Och vi alltså Danmark betalar för 22% av och läsande. Alltså jag vill ha endast 80% vi skulle gälda för det. Och då är alltid alltså mäter vi ju för att det är orättvist att man ska skulder binda till som för att Norra land. Och det är en flowslut att vi inte kan bjuda dem läsande som är i åkare skipan ett rymligt tillbud i Danmark skriver en så stor anpast av bilderna. Ja, han kväll om heter. Ja, det som det är snurr om till att du kommer inte att täcka möjligheter från folk. Folk för framvisa häva möjligheter och det för att jag kunna se att det är valde för tjänst och det må välja om att. Här på när vi gör heter uppskåd i här på när. Här ligger du själv upp till det att det unga får frälse till att skipa sin egen utbyggning till får själv frälse till att roa över hem pengarna. Och så är det här vi att vi vänder alla nattla det här vi att ocheps utbyggning det ska vara vid till vara Mr. Brother. Ta stort här på när att kanningar visar till eller haktölden visar till att land som har omlagt läsarstolen till läsarlån är bättre socialt än Mr. Brother. Nu har man inte haktöl för det i förrjun, men i Danmark är det så att bara 20% av ötlen timon som är under hackrig utbyggning har föräldrar vid lockt utbyggning föräldrar. Ja. Och i England här man med andra har läsarlån här det 30%. Så vi åren så omfördelar vi från ötlen till det rike här på henne. Ja. Och det var inte själva att det vinstra hade ha bymärking till det. Ja, du stäcker här och gör alla röra. Ja. Vända åter till kanske heter vi som landan. Det som är hellre öliga harmlet är det att man som jag sagt nu flera för att man lägger ett time så fär ut om Norrland. Till man minkar om differentieringarna av dem upp under folken som vi får att. Det som man helt skulle görs var så att geva som faktiskt ett annat incitament i samhället ta det komma åter. Det kunde vara skattefradrag, det kunde vara AGR. Men lägger större detta till att man må täcka öll kan man säga i skedde i en kamp men gör öllon som möjliga. Och så helt ur tidigt efter i hinnan ta det så komma åter och ge dem några AGR ta med. Ja. Ren Hanna i Altmar citera en professor av forskningsprojekt som heter Jester Hogart som skrev socialen den 13 mars i fjör. Vi citerar beinleiðis. Leslie Rockna kostar rakstren för en folkskolenämning i 2011 kronor omlai 40.000 mar. Hetta var omlai 400.000 i tutjar. En studentaskolenämning kostar omlai 130.000 kronor i 3 år. Här omlai 130 fraflyttarna årliga som inte kommer att efter locknan hackar läster utomlands har tillsammans kostar skolversen 1,5 miljoner kronor. Det är så stat pengar som samfället ger utlöv i, men som det inte för att. Vad talar du om det? Är det en rättlig stor uppad? Rein först. Ja. Jag har för bara intaget det som jag säger Jani att jo att det är en stor uppad. Jag har alltid att det är en utlöva i ungdomsjocken. Och jag har alltid att det är en nej utlöva. Men det blir sagt nu flera för att folk har flyttingen, hon får inte stäcka vid sin här, tror folk för att framvis inte ha möjlighet för att täcka uppbyggningen i färgen, att han har det rent. Det som vi skulle göra är att vi skulle bjöa folk att vi skulle täcka måten vi öppnar armen, vi skulle ha allt det tillbörden som landet runt om och kunna ha, men vi skulle inte tvinga det att. Ja, så då hellre att man ska ha fältsen i att men man ska inte tvinga det. Men är det så att hvis man lägger det om till land, inte så en god mat, jag tror jag säger det kommer att på. Men du hellre inte det det? Ja, det här är helt visst inte den maten, nej, men vi kan kanske hålla till att snacka om ett alternativ till landet. Till det här vi så kanske läggt om till ett depositum, så är det att du först så ser jag 40 kronor i depositum för ett år. Ja. Så färra alltså ta förra affären så blir det betala åter och hesa pengarna för in i en grund som sätter omsider här som räntorna för sätter. Ta det så kommer att till färja. Ta först pengarna att. Ja. Anna, kan jag säga det lättare? Spurningen var om 40 miljoner mar att de fraflyttare som möjligt kommer att de till en stor upphad. Jo, självsagt är det en stor upphad, men vi menar att det är nöjligt att satsa och att sätta det så i löna och i ungdomen. Jag tror att vi vill nöjligt ha ett attraktivt land för de unga flytta hemma till ett lockna läsna. Ja. Och där kunde man mittelanda görs vi se fler pengar så vi fick fler utbyggningar tillfälliga. Ja.
vi nødt til å brøte dere navn nå, og til få ligge en stått av minutt, eller ligge greie fra hva dere støver i husmalen. Ja, jeg atler meg faktisk til sørste at citere John F. Kennedy, den demokrateren som døg som punslavattet for 17-30 så igjen. Ta seg, han spyr ikke hva landet kan gjøre for te, men spyr hva du kan gjøre for landet kjøtt. Ja. Og jeg halte til at som det nå, så jeg har 40 millioner som blegg ut og vinter, og jeg halte ikke til meg rymligt at det som jeg har finnet jeg av som penger til å betale sin drakt. Ja, Rein? Ja, men min støver helt grei. Vi skulle hitja til en veldig trobleg samfunn, vi skulle hitja til en veldig grunn til at folk ikke kom atter, og vi skulle begynne å gjøre ulløver samfunn så at vi kunne bjøde dem natter, i stedet for å trela benda det hepent. Ja, Oliver? Så 40 millioner færre utsøkning, færre ut i et hål, et bottenhetshål, som vi ikke får penger etter av. Men heter en skrev masse gjør på at det skal en omstrukturering til samfunnet til at få folk natter heldre enn at trela benda nøkrede. Takk for det. Anna? Ja, og lukka si at vi gjerne vil vise at uiløver og mennesker og utbygging ikke er utreisler, og at vi mennesker ikke skulle være utreisler for boskapen. Og eisen så ville bare lukka leit at sambarstøllen til Stottene så var utreisler for skoler i 2011-12, bankt under 12 millioner til Osson. Og vi vil ikke reilig at Gussi Hooks at det skal bjerga landskassan og spærre hese millioner. Vi vil være nødt til å stekke her på og vi takker for chat-giving for det mer tøy, men vi vil være nødt til å sende alt til mer. Yes, takk for det. En annen for et avhåvers check. Vi rundhentene i 4 timer er vi Imagine Dragons og On Top of the World. Tried to cut these corners, tried to take the easy way out. I kept on falling short of something. I could have gave up then, but then again I couldn't have, 'cause I've traveled all this way for something. I take it in but don't look down. 'Cause I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Waiting on this for a while now. I've been waiting to smile, eh? Been holding it for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. I'm on top of the world. I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Waiting on this for a while now. Paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh? Been holding it for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. And I know it's hard when you're falling down, and it's a long way up, and you make the round, but get up now, get up now. And I know it's hard when you're falling down, and it's a long way up, and you make the round, but get up now, get up now. 'Cause I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Waiting on this for a while now. Paying my dues to the earth. I've been waiting this long, eh? Hold me there for a while, eh? Take you with me if I can. Dreaming of this in the child. I'm on top of the world. beinleiðis við stóla og trygt og Atlantic Airways og samstarvi við Føroya Ungdomsráð og Fráskaparsøtur Føroya.